Jag ska bestämma med digitalt hjälpmedel närmevärde med 4 decimaler till kubikroten ur 15. Och det jag måste göra här, det är att jag måste slå det här på räknedosan. Så tredje roten, den hittar jag här. Det står kvadratroten tecken och så sen ett x. Jag trycker på den, shift och den knappen. Då ser jag att då skriver jag en 3 här i första tomrummet där. Och så trycker jag pil höger för att komma in. Och så skriver jag 15. Och så x där. Så får jag det till 2,466. Och så sen ska vi ha en till, ett till decimal som är en 2. Så där har vi då med 4 decimalers noggrannhet. Och det som är viktigt här när det gäller de här uppgifterna, det är att bekanta sig med sitt digitala hjälpmedel som man får ha med sig på prov. Så att man hittar de här knapparna så att man inte behöver leta. De ska nästan vara så att man kan väcka klockan 3 på natten och ni kan peka på en miniräknare utan någon text där. Där är knappen. Så att ni känner till hur ni gör det här. För det går så mycket enklare och ni känner er tryggare när det kommer prov.